Ja, vi är fortfarande kvar i Nykarleby, som enligt Jean-Michel Backlund är filmens huvudstad. Och onekligen så är det ju ganska vackert här, och till och med lite romantiskt. Jag pratar om romantik. Det ska jag nog kunna berätta lite om du vill höra. Det är ju många som jag hade problem med vid första dejten. Att den försöker imponera på tjänstgammen och det. Fina restauranger. Bra rullan på Nykarleby torg eller det, men att... Jag skulle säga att jag är inte så invecklad, utan ni kan fara tillsammans gandis till Torre Hallin och handel varsin Sarionens pizza. Man kan ju få med blåmögelostin eller något det pjassas, men att det är skinkon och tonfisin är ju nog bra här. Så får ni hem och kastar det i mikron bara några minuter eller. Jättare kallt i terrena kylna, det ska ju blandas i magan och i magan är ju samma temperatur alltid i livet. Och sedan då, när jag gett upp pizzorna så kan du smätta igång gamla mastan och lägga in en romantisk musik i spelon, kanske en Kopparbergs volym 2. Och så får ni köra en dess till Musinge i Benne så spelar upp två koppar med pansteg i kaffe och handlarna gårdagens bulla som kostar för rassigt men smakar likadant. Och sedan då, du har druckit upp kaffe och pilar i dig här i bullar så ska du skåda i ögonen och säga så här att hör du, ska jag kunna få några bränslepengar? Så